Hej, mitt namn är Anna Boel Borby och det här är min dotter Annika och mitt barnbarn Ella. Vi brukar finnas i julborden på julbasaren i Svenska kyrkan. Och Ella var blomsterflicka för prinsessa Benedikte i 2019. Men i år kan vi inte hålla julbasaren på grund av covid-19. Vi hoppas att ni vill ge ett bidrag så vi kan ses i 2021. Välkomna då. Vi ses.